Hej och välkomna till en ny inspelning med mig, Ivar Kristoffersson, och min firma Soul Warrior Energy, själens krigare. Det här kommer handla om perioden från den 22 januari till den 4 februari. Och den 5 februari så har vi en fullmåne i Lejonet i nästa inspelning. För den här perioden, slutar januari, början av februari 2023, ska jag ta en runa. Det här är då, jag måste slå upp den faktiskt och se vad detta är för runa. Den här runan då är Ing, eller Ingvas. Och det är runan för kreativ tillbakadragenhet enligt den här boken. Och den rymmer ett av de mest grundläggande begreppen. Att vi går in i oss själva, att vi tar det lugnt. Ingvas, Ing. Och det passar ju väldigt bra nu på vintern. Och vi har ju haft retrograda perioder och de är ju på väg har avslutats i och med att Uranus nu blev direkt den 18. Uranus blev direkt den 22 januari. Och därför så är alla framåtröst. Men de rör sig väldigt långsamt nu med Merkurius och Uranus. Och även Mars. Så att ta lite lugnt med allt det här som du vill. Och tid är nu framöver. Det handlar också om Stora björnen. Skärmbilden Stora björnen. Kallades också för vagnen. Ser ut som en vagn. Kala vagnen. Och jag ska för den här perioden också ta en på Stora björnen, förresten den stjärnfrurasen, är en orädd fantastisk energi som kan se in i framtiden. Det här blir då 7 av bägare. 7 av bägare. Och enligt den här lilla boken så handlar det om drömmar, fantasi. Dina drömmar och din fantasi kan lätt skymmas av behov eller rädslor. Vilka drömmar har du i dig? Vilka drömmar har du i dig? Innan jag fortsätter med astrologin ska jag göra lite reklam för en fantastisk bok som har kommit ut precis som heter Mirakelkur för själen. Som ges ut också av det här förlaget som är så bra, Siljans mossar. Det är en antologi med ett antal berättelser, mirakler i människors liv. Det är olika författare då, och vill du bidra, det här är första boken i en serie av 7, det är röda boken. Vill du bidra så hör av dig till www.ylvavegler.se och Vegler med W. ylvavegler.se. Där finns en kontaktformulär. Du kan också skicka till Siljans mossar, för det behövs fler författare till kommande böcker här. Så passa på och köp också och läs. Och sen har vi förstås våran på Siljans mossar, energikalender för själen 2023, som jag har ett pangpris på 199 kronor. Fraktfritt. Så köp den också om du inte redan har den. Och i den här då så kan du läsa om astrologin under året, energier. Och vi hade nu en fantastisk workshop i Falun precis här i helgen på Nymalen i Vattenvann. Och vi planerar nu, en nyhet är att vi ska försöka ordna också workshop i Kalmar i slutet på mars och i
Karlstad kanske i april. Så hör gärna av dig om du är intresserad till Siljans Måsa och se informationen därifrån. I den här så kan du också då följa planeter och månen. Och då har vi ju under den här perioden då, så när jag spelar in det här är måndag den 23, och då går månen in i fiskarna. Fiskarnas tecken 18:36. Och då kan ni som är födda i fiskarna passa på att prova den här Kristus inuti, den här kunskapen om crisp oil som jag har lagt ut en video om för några veckor sedan. I fiskarna träffar månen på Neptunus i slutet där. Och sen går månen in i väduren. Och det sker på onsdag 25 på kvällen. Och i väduren så är månen träffar Jupiter, träffar Chiron och är där till lördag 28. Går in i oxen, träffar Uranus, förstärker allt det och norra Norden dessförinnan. Och kommer in i tvillingarna och passerar då i norrgrad i tvillingarna, där finns ju plejaderna. Måndag den 30, 09:35. Då ser jag Mars och Aldebaran den 31 januari på min namnsdag. Så var. Och sen går det in i kräftan på onsdag den 1 februari 21:12 och in i lejonet månen då på lördag den 4 09:49 för en fullmåne den 5 februari 1928. Det var månens resa och jag kan ta några kartor med just månen här på sin färd. När månen kommer i konjunktion träffar de här olika planeterna så sker ju en förstärkning av den energin och en känslomässig fördjupning i oss. Och jag ska titta lite på några av dessa och anknyta speciellt till en eller två av de här kartorna. Vi har då först månen och Neptunus. Och det här är då här. Och sker den 25 januari på morgonen 08:42. Och det är ju andens planet Neptunus. Det är källan. Och samtidigt så har vi ju solen i Vattumannen. Och där finns ju också Saturnus och Venus tillsammans här i Vattumannen. Det är alltså Vattumannens säsong här med solen i Vattumannen under en månad. Och Pluto är på väg in i Vattumannen. Kommer göra en liten kort resa där från mars till juni. Och vi är nu på väg till den nästan 2600 år långa Vattumannens tidsålder. Vi är i skiftet mellan fiskarnas tidsålder och Vattumannens tidsålder. Och vad är då Vattumannen? Vattumannen är de högre sfärerna när det gäller eter. Det är ju lufttecken, men den luften i Vattumannen kallas eter. I gamla kulturer som grekernas och så vidare tidigare. Och det här har en kontakt med alltet. Och genom den kontakten med alltet kan information nås omedelbart från hela vårt universum. Vilket är rätt otroligt. Ljuset har ju en väldigt hög hastighet men tar ju ändå väldigt lång tid att färdas från stjärnorna till exempel och hit. Medan då vår information kan nås i oss mycket snabbare. Vattumannen är också då frihet. Det är att våga vara unik. Det är en rebell. Och i och med att vi är ett patriarkaliskt system med mycket låg energi och Vattumannen har en väldigt hög energi, styrs av Uranus. Mycket spirituellt
energi i sin högre oktav, så har Vattenman fått jobba jättemycket och får jobba jättemycket i den här processen. För vi behöver hitta oss själva. Och vi behöver knyta ihop den här. Vattenmannen kan ofta bli för mycket hjärna, för mycket mentalt. Men, och när vi knyter ihop det med lejonet, då får vi med hjärtat. Och så får vi den här fantastiska kontakten i oss. Och det innebär att hitta sin själsfamilj också, Vattenmannen. Att förstå var man hör hemma. Att ur det sen befria sig från mönster och annat. Speciellt nu tankemönster, för Uranus är oxen. Oxen kan vara väldigt fastlåst i gammalt tänkande och värdering. Men Vattenmannen vill verkligen befria oss. Och det innebär en individuations, alltså en process att bli en egen individ, att våga vara unik, att våga gå sin egen väg, att våga ta sin kraft tillbaka, att stå på egna ben, att leva fullt ut här på jorden som en egen själ, en egen individ. Och det är ett väldigt stort projekt, för att vi är så belastade av programmering att vi ska hjälpa andra, att vi är inget värde och allt vad det är för någonting. Så här är det grejer på gång, och med Saturnus här med Venus så tar vi ansvar för det nya. Vi bygger det nya i oss och vi gör det med kärlek. Den här tidsåldern lovar ju då väldigt gott, som många har berättat om. Men man får då se upp med den här egensinniga sidan av Vattenmannen. I den låga oktaven kan den bli rätt galen och hamna snett, för att det är för mycket tänkande. Det är just det här kontakten med polariteten, lejonets hjärtat, som ger dig möjlighet att genom din själsfamilj befria dig från de gamla bilderna av den du är. Det här är ett paradigmskifte från den patriarkala tiden, och vi behöver alla lämna vår historia, vår barndomshistoria, processa eller omforma eller acceptera eller bara säga nej till. Vi är inte de vi trodde vi var. Vi är någonting helt annat. Vi är bland annat från stjärnorna. Vi har liv med oss från stjärnorna, och där solen var nu vid nymånen i Vattenmannen, en grad, där finns ju Aquila, örnen, Altair heter den alfastjärnan som ligger där. Detta område har alltså med örnens överblick, högre spirituella förmåga, kontakt med Moder Jords energisystem. Ja, men förmåga att se både detaljer och helheter. Och vi har ju haft ett möte mellan Jupiter och Saturnus på 0 grader i Vattenmannen vid vintersolståndet 2020. När vår första kalender startade och kom. Den här mirakelkalendern, just det datumet. Och det här räknas då som starten på Vattenmannens tidsålder. Men att komma in i den då, som bara i 2600 år, det tar ju lite tid. Vi behöver gå igenom det gamla och välja och hitta vad är jag, vilken är min energi, sätta gränser, genomföra dina drömmar på dina villkor. Om vi går vidare då, så på månens resa så kommer ju månen till Jupiter i början på fiskarna här. Nej, förlåt, i början på väduren. 4 grader i väduren här. Nästan 5 grader. Och detta sker då den 26 januari på morgonen där. Tidig morgon här. Och sen kommer månen till Kiron ungefär en halv dag efter detta. Och där, här har vi då lek och kreativitet för att hela vår maskulina sida och vårt impulsiva stjärnfrö, eller vad det är för frö som vill växas, vill växa. Och sen kommer månen till Uranus
Och jag ska ta bort de här gamla pilarna. Och så ska vi byta till Uranus. Och där har vi det. Då ska jag stanna till lite mer. För att det här är ju då som sagt var styraren av Vattumannen. Utav det. Den tidsålder som kommer, alltså en väldigt viktig funktion som Uranus har här. Frihetsälskande Uranus med det högre spirituella syftet. Och här i oxen då, och månen har precis passerat bara en halv dag innan norra Norden var vi på väg emot. Och Uranus och norra Norden jobbar ju här för att vi ska nå vårt sanna egna värde, vår högre vibration, oxen. Och vi ska lämna gamla fastlåsta tankemönster och bristtänkande och så vidare. Och detta utmanar ju väldigt mycket. Venus styr ju oxen och Venus är ju i... Nej, har precis gått in i fiskan här. Förlåt, Venus har precis gått in. Man har varit i vattenmannen innan. Har precis gått in i fiskarnas tecken här. Så att vi har ett högre spirituellt... inkännande och vi kan känna av människans hjärta och lejonets hjärta här. Venus är vid i kontakt med Formalhot, en kunglig fiskstjärna här i början på fiskarna. Också med Vattumannens alfastjärna. Och den här befrielseprocessen pågår ju under lång tid så länge Uranus är kvar i oxen. Och det är... bra många år till, jag tror det är 2027 eller någonting sånt som Uranus är kvar. Norra Norden däremot går ju i sommar här i juli går Norra Norden in i väduren och då ändrar sig vårt känslomässiga öde. Var vi är på väg emot i den här tiden rejält. Men just nu så har vi den här processen och då har vi ju alla de här utmaningarna med ekonomi till exempel. Vårt värde... hör ju till oxens domäner, det hör till Venus område. Och vi har ju bensinpris, vi har elpris, vi har inflation som verkligen har satt de här frågorna på sin spets. Och det är lite typiskt Uranus att överdriva, om man säger så. Att, jag vill inte säga att Uranus bär skulden för, men det ingår i den energin att utmana, att ge plötsliga insikter. Och utan att engagera mig i den här yttre debatten så är jag ändå rätt förbannad måste jag säga på elpriserna. Sverige exporterade förra året el till andra länder, mest av alla länder i Europa. För ett värde av 31 miljarder kronor exporterade Sverige el. Och detta får vi i södra Sverige då betala med våra el. Eller betala, men samtidigt som staten och de här företagen tjänar massa pengar på det här. Så får vi betala extra på grund av något avtal man har tecknat och så vidare och så vidare. Och vad det nu som, alltså det här är ju vansinnigt, totalt vansinnigt. Och jag uppmanar till en allvarlig protest. Det förvånar mig ju väldeliga att inte det här, att det inte händer någonting. Det blir någon debatt eller ingenting händer typ. Sen har vi det här att vi behöver hitta det i oss själva och manifestera en ny värld. Vi kan inte skälla på andra men vi behöver sätta gränser för oss själva så att vi får en bra ekonomi till exempel. En bra upplevelse av livet, en tack, och då kan vi ju lättare vara i tacksamhet och glädje. Det är inte så lätt att vara i tacksamhet och glädje när allting utmanas, men det är det vi behöver lära oss också. Så att Uranus här jobbar på som bara den, och detta förstärks ju nu då den 29 januari. Det kan ju vara lite explosivt också med Uranus, och sen kommer ju, och vi har ju kontakt här, vi har solen i en kvadratur med nordernas axel just här. Och det innebär att vår väg här utmanas till att hitta din egen individuella väg och göra din röst hörd.
och ta hand om dig i första hand. Vi ska gå vidare till månen med Mars också, för det är också intressant här. Och detta sker då den 31 januari, var det, tror jag. Min namnsdag träffar månen Mars från att det har gått in i tvillingarna, i plejaderna. Sen kommer den då till 6 grader 10 minuter. Nej, 10 grader i tvillingarna förstås. Och där finns ju den här kungliga, den här kungliga fixstjärnan Aldebaran. Det finns 4 kungliga fixstjärnor och Aldebaran är ledaren av dessa. Det är Buddha-stjärnan, det är det högre hjärtat. Ligger mitt emot Antares, Skorpionens hjärta. Och här är det då att öppna upp vårt tredje öga och se med spirituella ögon på vad som sker. Även på elpriser och bensinpriser. Att se den utmaning vi har att handskas med en yttre värld som är en illusion i den här individuella holografiska verkligheten, enligt min mening. Sen ska du ta ställning till på ditt sätt. Din resonans, din känsla för saker och ting behöver bygga ditt liv. Och vi gör nu en medvetande utvidgning till att livet är så mycket större, så mycket mer än vad vi någonsin har trott. Och det innebär att vi är också stora, starka, fantastiska ljusbärare. Vi är Buddha, vi är Kristus, vi är allt. Var och en. Men var och en behöver själv hitta detta. Och här hjälper då Mars och Aldebaran till. Och så kommer månen dit och då blir det ännu bättre. Ännu mer upplyst. Det du behöver se för att växa i den spirituella världen. Och det handlar mycket då om att se saker kring din fysiska kropp. Den här 31 januari här 2023. Att förstå och kunna förändra livsmönster kring det fysiska. Ta hand om din kropp, lyssna på din kropp. Och vi har en sextil till Chiron till exempel. Och Jupiter är på väg upp mot Chiron här. Att hela såren kring det, ditt hem och ditt maskulina, ja, kring massenergin. Kring det som har varit så och är så mycket missanvänt. Den maskulina energi, utåtriktade patriarkala energin har ju förstört mycket. Vi behöver hitta en sann handlingskraft och nu har vi haft mass rätt och jag. Vi har den här kontakten med oss från den reflektion vi har gjort kring hur kan jag handla i samklang med mitt hjärta. Att inte triggas och ge sig iväg och försöka skälla på andra människor och ändra på andra människor. Men att stå kvar i sin kraft och kommunicera det jag är och bli den här sanna individen. Och vi har ju en trigon till solen. Att ta ställning för sitt liv och sin frihet. Och att vara rebellen och den här kontrollverksamheten som pågår också behöver vi ställa upp. Oss upp i oss själva först och sen utåt och säga nej till. Vi är fantastiska egna individer. Och stater och samhälle i den här patriarkala strukturen och inte, även i andra strukturer. Men i den här ska inte lägga sig i det som är våra val. När det gäller olika saker, till exempel vaccin eller till exempel... Ja, man vill ju operera i det. Ja, det går en massa teorier om vad man vill. Men det tydligt är att man vill kontrollera oss. Och detta behöver vi då förändra. Så att vi är starka nog att inte låta oss kontrollera. Så nu kan man säga att vi genom den här programmeringen som har varit. Så har vi ju varit i det här mentala fängelset. Och har gått i de spår som vi föddes in i. Men vi transformerar ju allt det här, vi förändrar och vi öppnar ögonen och vi ser med nya fräscha vyer och drömmar och vi behöver ett
förnyat hopp, en förnyad glädje för livet här på jorden. Och med det så tackar jag för att du är här på den här jorden just nu. Stort, stort tack. Och använd den här energin under den här perioden till din egen individuella förändring. Att vara med dig själv, att följa ditt hjärta och dina drömmar och genomföra det du vill i ditt liv. Tack. Jag kanske ska säga det du och din själ vill i det här livet.